God morgon, people! Vi befinner oss på Parkteatern, strax utanför Borås, i närheten av djurparken. Här kommer strax inom en vecka. En vecka och två dagar kommer vi spela Trollkarlen från Oz. Här på denna scenen. Här har det precis varit ett genomdrag av hela föreställningen. Och här sitter ingen mindre än Ellen och smaskar knäckemacka och njuter och har det alldeles gött. Vad ska hända här nu? Nu ska golvet målas. Okej. Okay. Tror jag. Och det ska bli alla möjliga spräckliga färger då, kan jag tänka mig. Lakrits. Lakrits! Ja, precis. Lakritsfärg. Nej, men det ska målas svart och sen ska det väl torka ett tag. Och så ska det väl läggas ut mattor. Okej. Okay. Här sitter jag med Fanny som spelar Dorothy i Trollkarlen från Oz. Vi sitter och har lite soffsnack här. Ja. Vi tänkte prata favoritrepliker och varför de har blivit favoritrepliker, eller hur? Ja, ja. Det var så bra idé. Ja. Så har du någon favoritreplik? Ja, jag ska tänka efter. Ja, det var inte riktigt förberett det här. Nej, jag bara låtsades så att vi hade förberett att vi skulle prata om det här. Men nu får Fanny tänka. Jag har du kommit på någon? Nej, du vet att jag inte är bra på sånt här. Jag kommer inte på någon. Okej, men då får jag dra en. Ja. Oh, Toto. Gillar du den? Nej, faktiskt inte. Hej Hugo. Hallå, hallå. Vad är det du håller på med för spännande? Just nu dammsuger jag här på förscenen så att jag ska kunna svabba sen. För att de ska måla golvet. Jaha, du repar inte nu? Nej, okay. Inte direkt. Och då dammsuger du med en sån här apparat som heter Henry? Ja. Är det någonting du kan rekommendera? Verkligen. Tant M! Ja, de gillar jag, de är roliga. Farbror Henry, vet du vad Miss West gjorde med Toto? Nej. Nej, eller just det, jag blev avbruten. David, David! Hej! Hej! Vad är det du står och gör? Jag står och sopar ihop min halm. Du sopar ihop din halm? Yes. Okej, okay. Är det någonting du måste göra ofta? Ja, nej. Efter varje föreställning blir det väldigt fall ska jag så här mycket halm omkring mig. Men... Okej, okay. Varför sprider du en massa halm omkring dig? Det här är precis från scenen i den farliga skogen när aporna kommer och sliter mig i stycken. Sliter de dig i stycken? Ja, men det är väldigt fint gjort så det är inte så läskigt. Kan du berätta vad du spelar så kanske det blir lite lättare? Jag spelar en fågelskrämma. Så jag gjorde av halm så det är ganska lugnt. Men vad fint. Är det kul att spela fågelskrämma? Det är fruktansvärt roligt. Det är nog den roligaste roll jag har haft någonsin. Vad härligt. Och det trodde jag ju, det tyckte jag i första året jag spelade och det trodde jag nästa år också. Men det här året är det ännu roligare. Det blir bara bättre och bättre. Ja. Men varför, hur kommer det sig att du gillar den repliken så mycket? Men det är väl roligt att springa runt och göra sig hör. Lite däråt. Jag tror jag, okay. jag tror jag sitter här borta. Ja. Jag sitter borta hos Ivanhoe. Nej, men det är väl roligt att springa runt och försöka få allas uppmärksamhet. Det är ganska kul faktiskt. Ja, är vi i bild Hugo? Ja. Ja, gött. Hur går det med dammsugningen? Det går jättebra. Jag har svabbat och dammsugit förscenen nu. Härligt, härligt. Bra. Och snart... Hej Anders! Hej! Hej! Jag la märke till en väldigt intressant attiralj som du använder dig av. Idag på repetitionen såg jag en. Du använder dig av något åkdon och något slag på scen som du behärskar med en ofantlig skicklighet. Ja, men det är sparkcykeln. En sparkcykel? Ja, det är det. Portvakten, sparkcykel. Var är ljuset? Där, här. Ja, portvakten har en sparkcykel. Vi kan visa den lite också. Oh yeah! Och här var David igen. Ja. Okej, så ser den ut. Den är grön och den är hyfsat liten och behändig. Jag har märkt till att du åker och sjunger på en gång. Ja, det är ju dammfötter. Är det svårt? Ja, det är jättesvårt. Det är ju flera års övning att kunna åka och sjunga samtidigt. Nej, jag skojar. Men det känns bra faktiskt. Gör det. Berätta lite om portvakten. Ja, det är en märklig figur faktiskt. Han är minst sagt märklig.
Han är ju... Jag håller med om det, jag såg greppet idag så, märkligt. Ja. Ja, det är han. Han är ju... Det är ju väldigt många känslor där. Det är... Han är jätteglad i ena stunden och sen kan han bli bestämd och arg i nästa sekund. Okej. Okay. Så är det. Men det är en kul roll att spela, verkligen. Vad kan dessa känslosfall bero på då? Hade han en tuff barndom? Det hade han nog, kanske. Jag vet inte hur familjelivet är. Men innan dess så ska vi försöka reda ut med Fanny här. Varför Toto inte är favoritrepliken? Nej, för att det låter så mesigt. Så går det. Man ska vara tydlig. Här kan vi då följa arbetet med förberedandet inför hela målningen av scengolvet. Vad tycker du om den här målningen, Hugo? Du har ju redan varit med en gång, så du får bara säga lite grann. Ja, nej men det ska bli kul. Vi pratar med Gabriel. Nej. Hej, här står du och dammsuger nu. Nu är det din tur att göra det som Hugo gjorde förut. Yes. Känns det som någonting som du behärskar? Ja, är du en dammsugarpojk? Det beror på hur man definierar det. Ja, men jag har inte något emot det. Liksom allt för konstigt, brukar jag säga. Och nu är det väldigt konstigt. Det här golvet ska bli svart, mina damer och herrar. Hur ska det gå till? Hur ska det gå? Regissören Jonas, ja. Hur känns det? Jag förstår att du är lite orolig nu, så här 9 dagar kvar till premiär. En del som ska bli klart, helt enkelt. Ja. Är det vissa delar som känns speciellt ofärdiga? Nej, det är ju scenografin. Men rent sceniskt då? Rent sceniskt så är vi på god väg. Det är bra, men var inte för snäll nu. Bara titta, jag vill verkligen veta vad som känns inte bra. Alltså, jag vet inte. Nej, det är... Vi kommer så småningom att sätta alltihopa, men... Nu som regissör så blir man lite lätt irriterad bland annat, men skådespelarna glömmer av saker. Jag har också provat på att vara regissör någon gång då och då, och jag blir lika irriterad som Jonas på det faktiskt. Så skärper ni som står på scen, alltså. Kom ihåg och använd en blyertspenna och skriv era manus. Gör det. Bra tips, va? Bra tips, jättebra. Ja, det. Jag har kommit på alldeles själv. Ja, det är bra. Var med dig här så att du... Håll ordning på dem. Ja, och du håller ordning på de här nu vad gäller målningen då? Ja, jag försöker hålla koll på dem så vi gör rätt. Är det här? Är det Veronica? Ja, det är verkligen Veronica.